Hejsan och välkomna tillbaka till Robins hockeyhörna. Idag tänkte jag avsluta eller sammanfatta säsongen för sista hemmamatchen spelades nu i helgen. Och en liten sammanfattning av fredagen. Ja, vi vann ju på övertid till slut. Och säkrade den där viktiga poängen för att säkra kontraktet. Vilket var jätteskönt. Matchen i sig var väl helt okej. Lite stökigt då och då. Men sen när matchen var klar så fick jag höra det att det var mycket telefonsamtal i klubbledningen. Med att släppa spelare och allt det där. Det är väl positivt. För vissa spelare kan jag ju tycka. Men så på söndag ställde vi upp med 9. Eller vad säger jag? Med en del ungdomar från ungdomslaget. J20 och allt det där. Jättekul de får chansen. Det var någon som sa att vi skulle få stryk med 10-0 på söndagen, men nej, det trodde inte jag på. Vi förlorade med 4-2. Matchen var ju egentligen meningslös. Men det var kul att ungdomarna fick visa upp sig lite för publiken. Och publiken var väldigt låg, även om de har klagat på att vi ska spela ungdomar hela säsongen. Så jag vet inte varför ni klagar om ni ändå inte ska komma. Håll käften snälla. Nästa gång. Vad heter det? Ja. Och säsongen i sig, ja, allting började ju med den här ryssen. När vi tog in han som tränare. Och spelade 4 träningsmatcher tror jag det var. Och sen fick han kicken. Så det var ju lite kaosartat i början där. Och det är inte bra för något lag egentligen. Tråkigt att det drabbade oss. Och då tog vi in Hedman som tränare i 2-3 matcher. Sen kom Piva in. Peter Johansson. Och så lite darrigt ut i början, sen blev det bättre och bättre och sen på slut tyckte jag det så för jävligt ut vissa matcher, eller rättare sagt många matcher. Hemmaformen har varit urusel den här säsongen, så jag vet inte riktigt. Alltså det måste ju vara tränarens ansvar att få det till att fungera. Han måste få de spelarna att ni spelar hemma. Vill ni att publiken ska komma, ja då måste ni vinna lite. Någonting sånt. Får se nu vad som händer efter säsongen. Det enda jag hoppas på är att vi får in bra spelare. En normal försäsong. Kanske byta tränare. Jag är inte helt hungrig än. Någon sa det att vi måste ge han tid. Ja, men om man ska ge han tid, alltså om det skulle gå åt helvete i säsongsinledningen och sen bara använder kickar vi dig och ta in en ny, då blir det ju att då måste vi ge den här tid. Så jag är inte helt hungra än, men bara vi får en normal försäsong som sagt, så är jag nöjd. Och som sagt, bättre spelare, bättre målvakter. Snälla. Och sen får gärna publiken komma också. Som några andra har skrivit och jag har sagt det också. Alltså, ni kan inte sitta hemma och gnälla på att
publiken inte kommer och när ni själva inte är där. Och jag förstår det att ja, men det är vissa som inte kan, men alla är väl inte sjuka och dåliga. Det finns vissa som kan ta sig dit men inte vill. Varför? Är det på grund av att priset är högt? Det sa ni förra säsongen, så det argumentet köper inte jag längre. Bara löjligt. Är det för att vi spelar för få juniorer? Det bevisades igår att nej. Vi spelade ju jättemånga juniorer, ändå kom det inte folket. Så det funkar inte heller. Vad är det då? Jag vet inte fan. Är det så att Mörrumsborna är kräsna? Kan vara så. Ja, men jag vill bara att det ska komma folk till matcherna. För jag vill gärna uppleva, alltså jag är ganska ung och jag vill gärna uppleva en sån tid där vi låg i Allsvenskan för typ 20 år sedan, när jag knappt var påtänkt. Det hade varit kul att uppleva det nu när jag är vuxen och allt det där och vara med om en sån resa. Men det hjälper ju inte att folket inte kommer. Alltså, klubbledningen gör ju allt de kan, men de måste ju få hjälp av publiken också. Ja. Men sen, ja. Sen vill jag ju att passa på att säga det att jättekul att det är rätt många som har kollat och så. Och jag vill be om ursäkt om jag inte hälsar när folk springer upp till mig och bara bra video Robin, bra kanal. Jag har lite svårt för den, men det kommer kanske. Ja. Och som sagt, jag har ingen morgontröja på mig idag för jag den är i tvätten och allt det där. Och sen så hoppas vi på en bättre och längre säsong nästa säsong. För jag tycker det är tråkigt att säsongen tar slut nu i mitten av februari. Det är för jävligt att man ska gå och vänta i ett halvår innan man får se en puck på isen igen. Men sånt är livet ibland, I guess. Men vi får se när jag kommer tillbaka. Kanske blir nyheter om laget kanske, eller om någonting sånt. Det var väl allt. Kanske. Är det någonting så kommentera gärna vad jag ska göra för videor eller någonting sånt. För säsongen är slut nu som sagt och vi får se hur jag kanske bjuder hit någon, jag vet inte, vi får se. Men som sagt, tack för att ni kollade och så ses vi snart igen. Hej då!